och välkomna till Minecraft! Tjenixen! Vi är åskjot! Vi matar sköldpaddor! Yes! För de har collects, nästan alla i alla fall. Våra lilla experiment med om någon kommer ihåg det, med hoppern där som vi hade ägg. Funkade! Det låg två skjots i en av hopprarna. Nu har jag 4 stycken på mig. Och sen enchantar vi de där hjälmarna, va? Kom på. Det. Kanske vi kan få typ såhär mending och sånt skit, va? Eller? Nej, inte mending. Det får du inte. Det får man bara genom med böcker. Jaha. Men jag vet inte om det går att enchanta dem. Jo, vi säger att det går. Ja, det kan vi säga. Nu har jag 6 stycken skjots. Åh! Det är en hjälm! Ja, det är det! Dra mig i galoscherna! Ja, precis. Dra i softis galoscher och kalla han för Charlie. Jag ser 5 bebisar. Det betyder att det är en till hjälm här. Jag ser 6 stycken bebisar, tror jag. Jag kommer med mer sjögräs alldeles strax här. Jag håller på att ploppa in det i... Det var ju som sagt tur att man har baksug i arslet. Så att det sugs in när man åker i båten så här. Ja, vi åker båt och klipper... Eller samlar upp allting som vi har klippt på bön. Ja, bön. Oj, nu slog jag en bebis. Förbaskat. Nej! Då blir den ledsen. Oj, jag slog en till bebis. Ja, men de blir ledsna, softies. Ja, då kanske de inte vill växa sen. Nej, de blir jätteledsna. Nej! Gud, vad jag planterar gräs hela tiden. Sluta slå! Jag planterar massa gräs. Ja. Okej, vart är bebisarna? I vem vill äta? Tyvärr. Men vad fan. Där växte det. Men inte. Hör du ditt gamla träsk? Ja, det är redan den som har dött av det där. Ja, det gör ingenting. Jag sticker och craftar ihop en hjälm och dubbelkollar ifall det går och enchantar den. Okej. Okay. But I don't think it will work. Ich habe ein Skjut. Ja. Yes. Och jag har en över också. Okej. Eat lite meat, bebisar. Eat lite meat. En till skjut. Nice. Jag trodde faktiskt inte att vi skulle få någon av dem där. Jag trodde vi skulle missa. Nej, faktiskt inte. 3 skjut. Oho. Är någon... Nej, fick ingen advancement med att ta på sig den inte. Nähä du, Bosse. Jo, ta med tusan, det går att enchanta den. Ja, bra skit. Det går att få ha respiration på den. Ja, det har den redan. I stort sett. Ja, nu jag fick respiration 3, protection 3. Hade du en skjut över, eller? Jag har en över, jajibula. Yes, vad bra, för jag har 4 stycken på mig nu. Jaha, men då så. Då kommer jag. Ja, tycker jag. Tycker jag faktiskt. Jag har 37 levlar, du kan jag också enchanta. Ja, jag har bara 28 kvar. Åh nej, vad ska du göra med de levlarna? De ska spara. Jaha, till gamla dagar. Till gamla dagar, till ålders höst. Ja. Vi borde egentligen ta och göra så att de pussas lite igen så att vi får nya... Jag tänkte faktiskt på det. Ja. Vi ska egentligen ut här och fixa får, men jag vet inte om vi hinner då. Vi nej, tänkte skulle vi vet bara... inte vart de är heller. Nej, här. Nej, vi har ingen aning. Men vi vill ha ull. Ja. Ulla Bella sekreterare vill vi ha. Ja, det vill vi. Ska vi se vad du får för gottigt på din. Hade jag haft mer levlar så hade jag testat en tjänta igen eftersom jag fick protection 3. Jag känner på mig att jag kommer få något riktigt bra. Protection 3! Unbreaking 3! Okej! Okay. Det är inte fiskam. Inte med unbreaking. Ska ha den istället. Ja, Unbreaking 3. Ja, kan man laga det med skjuts, kanske tror jag. Ja, det tror jag väl. Det måste man kunna. Det borde man kunna göra i alla fall. Som man lagar... Jag vet inte om man ska jämföra någonting, men förutom att diamant och sådär. Verkligen. Ja, jo, men jag tänkte på, man lagar ju med membranet, lagar man ju lytran. Ja. Ja, precis. Så det, jag vet inte. Ah. Det borde man kunna. Ser man bättre med den här hjälmen? Nej, för det här var ju nice, du. Nej, man plus såg 2 inte armor, det är ju som en vanlig järnhjälm, typ. Var det plus 2? Järn, kanske också. Plus 1 har jag. På järnet? Nej, på båda, faktiskt. Ja, så jag fick superhjälm! Men varför? Och då fick plus du plus 2? Under vatten, då? Ja, plus 2 står på den. Jaha, men jag menar sådana armorpluttar. Jaha, men det är ju 2 armor. En hel är ju 2 pluttar, för de går ju i halvor. Mm. Nu klättrar jag upp till sängen.
Ja, jag kommer att springa dit. Så om vi ska hitta får, då borde vi göra det nu och bara åka ut dit, typ till vi träffar rävarna kanske. Ja, det var exakt dit jag tänkte faktiskt. Det är ju bara rätt över. Ja. Där är du, ja. Kom här! Jag så logga ut. Ja, nu sover jag. Ja, så. Jag sover också off-cam. Ja, det var, ja, precis. Det kan man faktiskt göra som YouTuber. Ja, ja precis. Sova off-cam. Ja, vad skönt. Ja, man blir så mycket mer utvilad då, tycker jag. Ja, så tråkigt att sova framför när man sitter och spelar in, liksom. Ja. Tänk om man skulle... undrar om någon skulle titta på det om man gjorde det, skulle de säkert. Jo, men det har väl varit YouTuber som har streamat och sen somnat. Det, jag tittade på en för några veckor sedan som sov. Ja, nu står du på stranden där. Men, just det. Ja, det här är... Gusher då, vad våran mobbfarm är nära. Åkte du ditåt, eller? Ja. Fast det är nog fel, tror jag. Ja, för vi ska åka ut till vänster, tror jag. Ja, precis. Det är exakt hur vi ska göra. Nordöst, typ. Typ här, ja. Nej, sydöst. Vi åker parallellt, du och jag. Ja, gör vi det. Ja, där ser jag dig faktiskt, fast nu TP'ar överallt här. Jaha. Ja, det, men, ja, du har liden, va? Ja! Ja, nice. För vi är fattiga, vi har bara en lid. Ja, de andra har försvunnit för vi har hängt upp våra djur i trädet och sen dispånar de. Då bara envisas med att testa fler stycken. Ja. Nej, funkar inte. Hänger vi upp en till. Ja, ja visst. Och så fattar vi inte att man ska inte göra så. Liksom. Det tog typ 3 försök. Nej, vi kanske inte ska göra det mer. Nej. Så dumma huvudet. Ja, det var lite dumt. För det var här borta vi joinka grisarna, tror jag. Vi har inte sett någon sån här wandering trader heller. Nej, det är lite konstigt. Det vet inte jag. Det är ju skitmärkligt faktiskt. Min båt följde inte med när jag... Oh, jag ser den. Ja, men jag så... Oh, jäklar, jag bara flög ut i båten. Jag var fan såhär 2,5-3 block upp i luften. Ja. Kan det finnas men får? Men här finns det inga får. Jag vet inte. Men gris fanns ju. Men det är ju får som är det högsta prion nu. För vi ska ha ull ifall vi ska behöva ull i framtiden. Ja. Ah! Aj då! Rätt i börsken. Ja. Jag vet inte om det kan... Det kanske inte kan finnas får i den här biomen. I en tanga. Där får! Ja, never mind. Let's go to the four. Ja, där är vargar också. De får inte bli arga och käka upp dem. Nej. Dödar vi vargarna ifall de håller på sig och töntar sig. Ja, ja, det tycker jag. Jag gör så här att jag puttar in fåret i en båt och åker ner i vattnet faktiskt. Ja, ja. Hej vargarna! Hej då vargarna! Då gör jag likadant. Ja, för då kommer man över snabbt över sjön där. Och sen ska jag... Oh, vart är det F3H? Nej. G. F3G. Nej. F3B. Så. Ja, B som i box. Ja, precis. Kan, om du kan släppa upp ett får här... Ja. Där, så. Ska du båta den, ja? Ja, precis. Ja, men det blir bra. Så kör jag den i en båt. Ja, men det blir skitbra. Jag tar upp det andra med lidet då. Ja. Gud vad snyggt. Så går det lite fortare i alla fall. Ja, det här blir jättebra. Det var väl här och härifrån vi kom. Ja, det är här. Ja. Så jävla snyggt alltså. Tack. Jag gör ju mitt bästa. Det gör jag. Det jag strävar efter perfektion. Jag tog en screenshot. Ja, men det är väl bara rätt ut här till vänster. För jag ser att det är lite öppet bakom, ja. Bakom allt. Kom nu då! Oh, ja, precis. Han stod stilla. Fåret! In masse. Fåret tjån och fåret tjån. Ja! Wah! Nej, men här kommer du upp. Du får gräva igenom i så fall. Ah. Hej, god bra! Vi är vid Panama-kanalen här. Ja, jag fixar kanal åt dig. Ja. En kanel. Ja, och gud vad gött med kanel. Ja, det är nice. Så där du. Titta vad smidigt det gick. Och vi har ju varit så förberedda så vi har ju faktiskt tagit bort trappan upp så vi kommer inte upp. Nej, precis. Så förberedda därför är vi. Därför ska vi göra något fint där nere istället. Idag. Ja! Tänkte vi att vi skulle fixa till och göra det snyggt. Och inte tänkte vi på fåren heller.
Nej. Vi ska bara ha en liten inhägnad kanske. Och så bara matar vi dem skitmycket. Om vi inte kan mosa in dem i vattenhissen. Ja. Men vad, har vi försökt få in kossor där? Eller vad var det? Rävar var det. Det var det, ja, just det. Och de var ju ganska små. Ja, men de var ju så rädda så de sprang ju ifrån den. De hamnade ju på utsidan hela tiden. Ja, precis. Ja, men vi provar fåret. Får vi se. För då åker de upp till toppen. Ifall den drunknar, då vet jag inte vad vi gör. Men... Nej, drunknar tror jag inte den gör. Det är väl om den... Ja, det skulle vara om den bara får plats halvvägs, så att säga. Så att den liksom sitter fast och mosas in i glaskanten där. Ja, visst. Så kan det vara också. Vi får... Vänta, vart är jag? Ja, men det är typ... Ja, här. Nu! Ja. Jag tappar bort med. Ja, det är mycket så här långa växter här. Baljväxter. Ja. Baljväxter är det här, ja. Åh, vad nära hemmet jag är nu. Ja, jag med. Jag är jättenära hemmet. Det känns jättebra faktiskt. Nej, men det får fan komma istället Wandering Trader. Eller så får vi gå ut någonstans och bara vänta. Alltså, vi har varit här så mycket så att... Jaha. Så att de borde... De borde ha spånat det. Jag förstår faktiskt inte varför de inte har gjort det. Nej. De kanske inte typ spånar i djunglar eller något sånt där dumt. Hmm. Ja. Stopp! Så. Jag får typ hoppa över här, tror jag. Mm, ja. Oj, han drog. Nej! Inte ner i hörnet. Kom nu, Sean! Jag tänkte vi kunde ha det om vi... Men vad fan har du på mig? Han är seg på att hoppa. Nu. Där. Inte dö nu. Nej. Han har bra fart på honom, tycker jag. Ja, ut i vattnet. Det är fan lika bra. Han är energisk. Ja, han har väldigt mycket nerver. Ja, det har han. Jag kan köra över sjön med den andra racken. Ja. Do it. Wee. Se om jag kan låta bli att förstöra lillepajadsen här då. Nu åt den när den gick samtidigt. Kunde jag inte, nej. Nej, nej. Nej, ja, jag förstör den, gjorde jag. Jaha, ja. Den åt i farten. Ja, där har den ätit. He ate in the fart. Ja, kan vi... Ja, precis så. Så åker du upp, lilla vän. Men hörde du, så tjock! Åh nej, nu blev det så här. Kom, kom! Åh, oh, det gick. Hade inte kan du åka en båt upp då? Nej. Kan jag åka en båt upp? Jag vet inte. Nej, båten får inte plats, va? Nej. Ja. Vad fan, jag simmar. Simmar du? Ja, hos mig är jag kort. Nej, jaha. Jag under. Prova att gå där under. Är jag kort nu? Nej, du är inte det. Nej. Var det någon sån här perfekt höjd? Ja. Jaha. Men hur ska vi... Ska vi ta dem upp i... På dem, kan de klättra om man drar upp dem i en sån här? Nej, det kan de inte. Mm, på en vine, tänker du? Ja, på en vine, ja. Okej, prova. Här, kom. Så vill du klättra med mig. Jag tror den kommer hänga och så kommer den dö sen. Den hängde jag. Ja. Den vill inte klättra. Nej, men vi tar och vi bygger något här nere istället. Ska vi... Ja, jag tänker här. Ja, vi fläskar bort lite buskar här. Ja. Så, om vi choppar bort de här stockarna så blir det nog rätt så rent här. Ja. Jag bara hitta dem. Vart är alla stockar? Jag tog två. Vad gjorde du då? Kanske var de. Ja. Så borde vi ha lite staket över kanske. Det bör vi nog ha. Och vi kommer att ha creepers i hagen om vi inte har staket. Ja. Och det kan vara lite otäckt. Vi har ju ingen staket om vi inte... Eller vi har ingen hage om vi inte har staket. Nej. Det har vi inte heller. Nej. Och det var ju det vi skulle ha. Då får jag nog komma fram till att staket är nödvändigt. Jajamän, jag har en staket och en dörr. En staketdörr. Staketdörr. Mm. Mm. Man tackar. Då vill man ju inte ha det så att creepers kan hoppa ner från löven. Nej, det behöver ju inte vara jättestor. Vi kan ju sätta den typ bara så här ett steg in så. Ja, det kan vi göra. Ifrån kanten. Ja. Kan jag göra något sånt här kanske då? Så kan vi ta en dörr där. Mm. Snyggt. Ja, typ snyggt. Kan jag sätta dit den där så slipper jag hålla i den så. Ja. Vad fri jag blev. Äntligen har jag stött bort det där rackarns fåret. Så
så här vill jag ha, tror jag. Ja, det här är så, så blir mitten där så. Jättegott och väl. Ja, grymt. Så då. Så kör vi in därifrån. Då gör jag så liten vägen nu då. Där. Ja, det vet man. Så där. Fast då måste jag ut. Precis när jag skulle springa igenom, då satte du ut ett staket. Kom-ti. Då måste vi göra en fårbebis här nu. Grymt. Ja, det ska vi göra. Lite snabbt innan det blir natt. Jag har faktiskt förberett med vete sen jag matade kossorna tidigare idag. Lite off-cams där. Mm-hmm. Så jag hämtar det. Två. Plung. Så där nu. Nu sa. Hej fåren, ska du äta nu? Ja, vad gott det var. Ja, vad gott med mat. Lite fårbebis. Det måste varit redigt god mat om du blev ett barn av det. Ja. Vad jäklar, vad gott det var. Ja, hör du älskling, visst var det gott. Ja. Let's make a baby. Så sa de. Ja, men det, ja, let's make a baby sa de. Ja, jag tror det. Let's make a baby. Nu har vi faktiskt fått både skjots och får bebisar i allt i ett. You know it, baby boy. Jag är skitnöjd med våran prestation idag. Ja, men vi kan både simma djupt och sova gott på ullen sen. Sova gott, ja. Ja. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Här då! Tak där. Ja.